Just nu pågår en hungerkatastrof. 1,4 miljoner barn riskerar att dö. Omara är bara 7 månader gammal och lider av akut undernäring. Han måste få behandling för att överleva. Varje minut räknas. Bli världsförälder hos UNICEF och ge 100 kronor i månaden. Ring 020 230 270 eller gå in på unicef.se nu. Var med och rädda barns liv.